Det var Pocket Bomberman. Är du inne på rätt flik, Golle? Adventure Island är rött, Batman är rött, Battletoads är rött, Castlevania 1 är rött, Chip and Dale, Cobra Triangle, Conquest of the Crystal Palace, Contra, Darkwing Duck, Devil World, Double Dragon 2, Dragon Slayer, DuckTales, Gargoyles Quest 2, Gradius, Hammerin Harry, Ice Climbers, Jackie Chan, Action Kung Fu, Kirby's Adventure, Little Nemo Dream Master, Mega Man, Mega Man 4, Mega Man 6, Metal Storm, Moon Crystal, Mr. Gimmick, Ninja Gaiden, North and South, Power Blade, Pro Wrestling, RC Pro Am, River City Ransom, Robo Warrior, Shadowgate, Shatterhand, Snake Rattler Road, Snake's Revenge, Solomon's Key, Super C, Tailspin, Tecmo World, Wrestling, Tetris, Cry and Conquest, Tiny Toons, Turtles 2, Euphoria, Wise Project Doom och Wacky Racers är inte valt än. Indiana Bombs, ja. And it's a Super Game Boy game. Super enhanced. Very super enhanced. Vi ska ha lite högre musik, tror jag också. Lesson, battle, password. Men vi börjar spela. Golle får sitta och klura. Åh, här har vi till och med. In search of the... Vi sätter igång timerna. In search of the legendary treasure. Nu kör vi. Tiny Toons väljer Golle. Tack för valet, Golle. Det blir lite plattform. Bomberman has come to this land. He had finally found the Ring of Wishes. At that moment. Ja, ah, jättefint på Super Game Boy. Ah! Hör ni musiken bra där? Snake Rattler and Roll i rött, ja, det får man nog välja. Men nu valde Golle Tiny Toons. And so Bomberman's new adventure begins. Tror jag var Bomberman. Och det här, Bomberman GB, tror jag är Bomberman GB 2 i Japan. Du kan inte läsa storyn hur man kontrollerar Bomberman. Starta timern igen, ja, men då så. Vad fan hände där? Tack, slusk. Hallå, timern. Sådär. Skitsamma, inte noga. Jag ska få med Golles. Här var det. Golle och så var det Tiny Toons. Perfekt. Då kör vi det här, vet du. Papademos val. Hur? Papademos! Varför valde du Bomberman GB? När du fick välja spel. Detta är tvåan i Japan, ja, precis. Det här tror jag är ganska svårt också, eller liksom... Svårt, jag tror det är lite trolligt. Okej, vad är skillnaden på Mode A och Mode B? Mode A borde ju vara det vi ska spela. Jag ska se om vi kan hitta en manual på nätet. Bomberman GB Manual. Där har vi manualen. För jag har fina minnen till Bomberman-spel. Även om jag inte spelat dem på Game Boy. Ah, vad kul! Det är kul att du väljer spel du inte har... Va, du inte har spelat, men du gillar Bomberman. Det är en stor tvåa på kassetten i alla fall. Ah, du kan inte välja Mode 7. Bomberman GB-manualen, bla bla bla. Oh, den är omöjlig att läsa. Nej, den här inskanningen är ju... Här får ni länken till manualen. Skön inskanning där, alltså. Hallå? Kan man läsa någonting? Inskanning med K. Vad fan betyder här, Mode A. Defeat all the monsters within the time. Mode B. Defeat the monsters. Ja, den där manualen var ju... Det var ju skitknäkten som var... Definitivt scanning med K. Ja, nej, vi kör Mode A. Det känns... Monster Trial, okej, det står... Monster Count. Monster Trial.
Jag antar att mode A är the default liksom. Defeat all monsters within the time period. Scanner med inbyggd kryptering, ja. Och timer rullar och det är ett streamtitel och vi är här och vi är glada och vi är oj oj oj. Nu kör vi. Nu kör vi. Åh nej, hur långt? Oj oj oj, det här spelet går ganska långsamt, men det kanske är bra. Åh! Bombeffekterna är ju Super Gameboyen. Så där låter du inte på en Gameboy. Super Gameboy har ju alltså möjlighet att ta ljudet från Super Nintendo. Där hör man att det inte är ett blippbloppigt ljud där. Kan vi inte förstå det, säger Braxton. Man har... Åh! Oh, nej, här har vi en jättefin powerskärm också. Precis som i Pocket Bomberman. Tack Jonsson, tack så mycket. Bla bla bla, select... causes Bomberman to lose one life. Star, okay, tryck inte på select alltså. Continue password, defeat the boss and collect an item. Bla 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 bla. Stage 1, normal stage, special items. Bla bla bla, special items. Mode A, defeat all the monsters within the time period to clear the area. Det är ju standardregler. Mode B, defeat the monsters with the arrow in order. If you defeat the monster without an arrow, the monster will regenerate. Ah, okej. Okay. Destroy all the hideouts, defeat the turn. Okej, okej. Aha, så det finns lite alternativa regler. Spännande. Moto bomber, full power, line bomb, whip. Okej. Okay. Bra, Jonsson. Tack så mycket. Snyggt, snyggt jobb. Vi kör mode A. Det var det är default i min värld. Vad fan, det är bara 30 sekunder kvar. Exit. Okej. Ja. Tack så mycket Emil Andres för GG på Metroid. Men nu är vi tillbaka på den hederliga Gameboy. Area 1-2. Jag vet att jag såg Mo spela det här. Han var ganska arg på vissa bossar i spelet. GG för första leveln, men tack så mycket. Kommer du ihåg Jonsson om du såg på när Mo körde det här? Han var smått upprörd till och från. För mig att det var någon boss som tog jävlades med. Ja, trean skulle jag rent spontant tro är det bästa spelet av de tre. Jag vet inte om det finns mer än tre traditionella Bomberman till Gameboy. De säljs ju även i plåtaskar i Japan. Det ser nästan ut som en tablettask fast i plåt. Eller som en plåsterask typ. Du kan tänka dig hur det var, ja. Återigen, jag och Emily hoppas ju på Japan nästa höst när jag fyller 40. 2021. Då ska jag leta Bomberman på Gameboy i plåtaskar. Skulle vara coolt om banan börjar stänga igen ytterväggen. De gamla, du tänker på de gamla SNES-reglerna där, ja. Det hade varit fint om vi skulle kunna få en sån här rullskridsko i det här spelet. Det är sant, Golle. Det är en bombsäker ask. Ja, jo, det man gör väl det bara en gång i livet, Emil, så det är helt korrekt. Det
Det är skönt. Det är skön kontrast att spela nu. Metroid versus det här alltså. Metroid gick ju snabbare än vad jag trodde, det måste jag ju säga. Men hade jag fortsatt att harvat Kraids hideout innan Ridley så hade det tagit mycket längre tid alltså. Helt klart. Jag har också när man spränger ett Gameboy-spel och kartongen också går sönder. Men min... precis. Det är sant ju, Braxus. Det är skönt när det är bombsäkra. Att göra karta, ja det är absolut, absolut vad jag måste spara mycket tid på. Men jag fick en liten subtil hint om att det kanske var smartare att gå till Ridley före Kraid. Det var ett beslut jag tog själv. Men jag läste mellan raderna. Och man fick ju rätt schyssta power-ups hos Ridley alltså. High jump boots och screw attack underlättar ju något fruktansvärt. Men jag tycker det är jättekul att rita kartor. En av de roligaste kartorna vi har ritat som kanske är lite otippad. Det var Empire Strikes Back till Gameboy. För det var ju faktiskt ett traditionellt plattformsspel med väldigt stora väldigt stora banor. Och dessutom så på banorna fanns det power-ups som var obligatoriska för att klara av banan. Eller inte bara banan utan senare i spelet. Om man liksom inte fick... jag har koll på timern, vi kan väl lugna. Om man inte fick en viss Jedi-power så kunde man inte liksom komma vidare i spelet. Ja, men nu var det GG, vet du. Välkommen tillbaka, grus. Sista bossen är Dynamitary. 1-5 var ju boss i de här andra spelen. Ja, 4 finer. Man har rätt lite med tid här, alltså. Man ska ju inte leta power-ups i onödan här med Indiana Bomberman, eller vad kallar ni han innan vi började spela. Du. Där vet ni. Där ligger den där. Vi har 3 fiender kvar, då får vi nästan ta och lägga en där. Jag har dålig koll på hur lång räckvidden är på min eld just nu. 4 kedjebomber, ja det kan jag i och för sig göra. I och för sig, sluss. Talking like a true Bomberman pro. Du missat slutet för skoteraggan, men tack för GG. Det var riktigt smyg-GG. Jag var bara iväg i köken en sväng och fick ta tunnelsullet. Så kom jag tillbaka, så var det missat GG. Det där är klassiker. Det är sånt som Speedmas brukar åka på när han tar en dusch. Eller Rickard typ plockar fram dammsugaren. Monsterpaus, vad är det du svalkar strupen med? Vilken monster har du plockat fram? Rickard med dammsugare, ja. Elilas kalsonger. En syn som inte gav facker, alltså. Mango Loco, ja. Ja, den är fin. Fick du en äcklig min nu? I ditt helt normala ansikte. När du tänkte på det där. Jag vill inte offenda dig igen, Emil, sen jag gjorde det här i Life Force alltså. Gott in. Ja, jag försöker vara trevlig bara. Det är inget annat. Jag var ju lite otrevlig där i Life Force alltså.
Ah, gud vilket äckligt ansikte, nu tänker jag på Emil. Otrevligare än så, det är svårt att bli alltså. Fick du svåra hallisen? Nej. Nej, det var ingen fara. Själv då, Emil. Vad gömmer han sig? Den sista filen. Det är skönt att det är en enemy counter som man ändå vet på ett ungefär. Nej, man vet inte på ungefär. Man vet ju exakt hur många filer det går. Det är ändå synd att det här går på tid. Jag vet att vi har diskuterat det förr att tid bidrar ju egentligen inte så mycket till många tv-spel alltså. Och jag känner att det här spelet inte direkt gynnas heller av en tidsbegränsning. Det är liksom... Vi får ju någon sorts stress. Oh jävlar. Okej, så 1-5 var inte boss. Ah, nu har vi bossen här. 1-1-6, oh jävlar! Det där var inte en boss jag hade räknat med. Har vi tid? Ah, vi har tid på oss också! En träff. Nej! Oh jävlar, vilken tur! Satan, man tålde dem. Där har vi ett äckligt ansikte om något, ja. Area 1 clear. Dessa bossar kommer man ihåg, ja. Det är såhär Braxel ser ut på morgonen, alltså. Han är asnygga såna här skärmar ju. Ja, det var rätt nära där, Papademos. Det kändes som att hitboxen på bossarna inte var så jättestor. Faktiskt. Smekte hans drakhår i form. Nej! Learn how to use whip. Nu ska vi ta fram manualen här. Whip the bumps which have been set to move them. Ah, okej. Det är som sparken i Super... I Super... Nintendo-spelet då, antar jag. Okej. Manualen. Whip. Allows Bomberman to whip a bomb into motion. Press B button stops the move. Ja, det är precis som i Super Nintendo-spelet. Ja. Cool skip, ja. Ah, nu kan du slå på ljudet igen. Välkommen Pi. Kul att du lurkade. Utan ljud, välkommen. Nu ska vi se, Swamp Area, manualen säger Mode A, destroy all of the hidden hideouts which appear when you are close. Okej, okay. Så här ska vi alltså inte besegra, fiender, utan vi ska, okej, vi får en förklaring här också. Defeat all the monsters, but beware of the hideout which appears when you're near. Jag fattar inte riktigt. Ah, då börjar vi om på en i kraft och sen... Okej. Okay. Jag vill testa den här... Whip it, sa han. Ah, det var en... Okej. Kurra gömma med Bomberman, ja. Det är praktiskt att kunna piska bomberna. Men! Det är ju fortfarande fiender vi ska döda och inte...
Ah, okej, okay, man dör när man är när. Okej. Okay. Ja, alltså det här är typ Bomberman GB när det kom till Europa och USA. Det kanske bara kom till Europa där. Nej, det där är en amerikansk utsida. Första Bomberman heter Dyna Blaster i Europa och Atomic Punk i USA. Men när Bomberman GB 2 släpptes i Japan så kom det då till Europa som Bomberman GB. Så att jag vet inte varför de har valt den här piskan och grejer. Bomberman GB 3 som aldrig kom utanför Japan har liksom inget tema så här, utan de fick väl bara feeling och gjorde ett temaspel liksom. Ingen aning. Kanske någon i utvecklingsteamet var stort Indiana Jones fan eller någonting. Jag tänkte att det här kan ju bli häftigt. Fan vad försiktig man får gå där då. Okej. Bomberman Agency. Ja. Men de här hideouts verkar ju vara på samma ställe varje gång. Och de ser ja, så man får bara gå lite försiktigt här. Åh nej, vi hade högre firepower, det glömde jag bort. Vi ser alla, ja, men det är bara att kolla på dem, Braxis. Nu ska vi se, får vi password? Ja, precis. 9634, och fortsätter vi på samma bana, 2-2. Eller var det 2-1 vi var på? Ja, det var 2-1 vi var på. Då vet vi inte än om password tar oss till 2-1, eller om password tar oss till exempelvis 2-2 eller 2-3. Då. Men det märker vi. Det märker vi, la! Det fanns Indiana Jones i Kalle Pocket. Vi kan bara lägga en bomb. Men vi har två firepower. Nej, det är två fiender. Så de där, det där är bara fällor alltså. Indiana Jönsson-ligan. Det är fantastiskt. Så hideoutsen är ju bara... Åh jävlar. Ja, har vi tur så smäller han där. Det gjorde han. Åh jävlar, han är då. De har gett oss lite mer tid här i alla fall. Det gör jag alltid. Whip it good. Så, nu kan vi ta exit. Så det jag vill få reda på nu är... Finns det fortfarande hideouts vi kan dö i? Sen så borde vi kunna hitta lite mer power-ups. Precis. Men hittills verkar ju spelet... Helt spelbart. Mycket nöjd än så länge. Men tjena Minger! Vad hittar du på kväll? Tillbaka här igen. Spelar du nå sköj? Jag måste googla en sån också. Jag måste googla. Indiana Jones. Se om han känner igen honom. Där ja. Jo, men han känner jag igen. Helt klart. Spelar Rocket League med en polare. Trevligt. Kalle Pocket, det var fan livet när man växte upp. Pi. Tror det hade varit ganska kul att göra någon stor loppisfynd med Kalle Pocket där och gräva sig igenom en sommar alltså. Du.
3 fiender kvar. Nu när vi vet om hur det här systemet funkar så var det lite enklare. Vad säger du? Jaha, hur många skaffar Alvas Legacy nästa vecka nu då? Jag vet att många har kickstartat också så. Då kan det ju komma automatiskt så att säga. Även om Switch-versionen är inte direkt på release. Braxels pledgade, så jag ska spela. Och du ska köra på Steam då, gissar jag, eller Braxels. Eftersom att Switch-versionen inte kommer nu direkt. Jag pledgade för Switch-versionen, så jag... Men jag plockar nog upp Steam-versionen också. Ja, precis! Alvas Awakening släpps offentligt. Eller officiellt. Nästa vecka. För alla såklart. Ska se till att spela Alvas Awakening för... Alvas Legacy blir givet köp, säger Pi. Jonsson väntar på Switch. Aha, Always Legacy. Det är lite produktplacering där. Aha, så var det en sån trap där. Köper nog... Ja, det kommer till Switch. Lite senare än... De har inte gett oss något datum på den. Aha! Nu har vi besegrat alla fiender, men vi har fortfarande en sån här jävla fälla kvar att förstöra. All right. Så vi måste hitta dem också. Och det stod ju faktiskt när vi började, där har vi den. Okej. Okay. All right. Vad är på Kickstarter att få keys till både Steam och Switch? Nice. Ja, just det ja. Det stämmer, när man kickstartade en tillräckligt hög tier till Xbox, då kunde man välja en Switch-nyckel och sen fick man en extra Steam-nyckel. Ja. Det stämmer, det hade de ju på en nivå. Valde Switch på Kickstarter. Och det var ju därifrån jag fick min Alvas Awakening-kod. Som Susanne farmade till sig tack vare Storfmes. Ja, precis. Tishan och Affischen i framtiden är nice. Ja, precis. Om man backade tidigt. Ja, just det. Då fick man 2. För det gjorde Emily också. Det var typ så här early bird eller någonting. Jag tror att hon också... Det ingick liksom 2 koder istället för 1. Och varför inte? Varför inte? Jävlar vad svåra de är sedan de här. Nu får ni sämre köra och testa. Ha det gott folk och tack för den veckan. Tack för den veckan med lysning. Tack för att du kollade förbi. Och lycka till på Samurai Showdown. Vi syns la i veckan helt enkelt. Lite här och var. Eller i helgen kanske man säger. Slutskedet av veckan. Nej, jag skulle väl kunna tro att det inte släpps fysiskt, nej. Det är ju jättesvårt att veta. Alvas Awakening gjorde du inte, så... Det är nog en ganska hög produktionskostnad. Så... Min gissning är ju att det inte kommer. Så får vi se. Vilka som uppfattar vilken... Vilken miniboss i spelet jag var med och designade, fan! Kostar nog mycket vad det gäller för att fixa en fysisk grej. Ja, precis. Kom vänta på Switch-versionen i alla fall, tänkte Steam kunna rafflas ut. När har du dedikerat Alva-stream? Nej, vad snäll!
Vad snäll du är, Techbox. Jättesnäll. Nahaha, Braxis bränner ner spelet på en skiva bara, så fixar han precis. Ja, nej, men som Speedman säger det, det är inte billiga grejer. Där var det en, va? Ja, precis. Så det här kan vi ju försöka göra en liten deal om för de som ska spela Alvas Legacy, att när ni spelar spelet och kanske tror att ni har hittat minibossen som jag har designat, lägg inte ut det på Discorden direkt liksom. Det kan ju nästan bli en liten spoiler skulle jag vilja påstå. Utan första veckan eller sådär. Försök hålla det lite för er själva, så kanske lite mer folk kan sitta och finurla vad är det för någon han har gjort egentligen. Vem är så dum att göra något sånt? Ja, det säkert jag kunnat göra. Bara, kolla här, kolla vad jag hittade. Den här filen ser ut som någonting du skulle kunna ha gjort. Varje gång det kommer stormfrys, ja. Det där måste vara. Jag vet aldrig. Jag hittar fienden i duschen, ja. Den är bra, ju. Nej, nu kom den här. Lös. Nej. Okej, så vi har en sån här. Ja, jag köpte rättigheterna till Rickard och gjorde en fina va. Kan PM stream Nicky på Discord när jag får den, så får jag fundera sig. Ja, men precis, Techbox. Det är inte så jättebråttom att få nyckeln till mig, utan det känns ju roligare om vi kommer på något sätt att raffla ut den på. Med någon sorts motprestation kanske. Han bekänner sig endast till kör. Sambon skulle precis iväg till köket och undrar om jag ville ha något. Så snart kommer en leverans med tunnbrödsrulle och öl. Hashtag bortskämd. Ja, det förstår jag. Ändå 100 000 poäng. Nej, det tror jag personligen inte rospiggen. Utan det är nog roligare om Techbox får se vem det är som får den i den. Det kommer ju bli någon Alvas Legacy stream. Hur, när, var och varför. Eller varför vet vi, men hur, när, var, det har vi inte riktigt koll på än. Kan jag bara... Ja, jag kan... Okej, jag kan bara gå... Vänta, nu ska jag experimentera här. Ah, när jag trycker på knappen, då slår jag den bara ett steg, och när jag går emot den, då sparkar jag den faktiskt. Ja, men trådmusik, tack så mycket. Synd att du missade. Nej, Braxis tänker inte i vårt land. Ja, det låter smart. Det var ju som Techbox sa, han fick ju den nyckeln på köpet för han backade tidigt. Han oh jävlar, va? Tar de två träffar? Så när gjorde de det? Det var nyheter. Varför har du 10 Steam-nycklar för? Jag vet varför du har 10 Steam-nycklar, för du har översatt spelet. Det ingick nog i någon sorts deal där. Två
2 fiender kvar och ett okänt antal såna här hål, Metroid-hål kvar. Det är därför jag går så försiktigt här, för det kan, det är liksom fällor man ramlar ner i. Hade du tänkt att gå ner här? Ja, det tänkte du. Varför gick jag dit? Jag hade kunnat sparka den dit. Okej, det är fortfarande en fälla kvar någonstans. 2 minuter på oss att hitta fällan. Det var 1-6 som var boss, va? Alltså 2-5 är en vanlig bana, ja precis. Då kanske vi hinner 2:ans boss här. 2-6 helt enkelt. Men med det här fiendesystemet så, eller där har vi. Metroid-hålsystemet så vågar jag inte riktigt vara så aggressiv här. Men de hade ju faktiskt tänkt på att ge mera tid. Hopp! Hahaha! Nej just det, de dör på... Åh oh, nej, ja oh, whatever, jag har inte dör. Okej, okay. Sniglarna dör på... Dör på 2. Jag vet ju det, jag var bara slarv. Här nere kan det mycket väl vara ett Metroid-hål. På den lilla raksträckan här då. Jag har inte riktigt koll på hur långt den är elden. Huh! Greedy där alltså. Kul med 2 bomber så nära på varandra. Och det ändå var variation på dem. Detta är mer klassisk bomb. Ja, precis, precis. Det var jätteroligt att Papademos valde bägge de här 2 spelen. Som är besläktade men ändå så pass olika. Jag vill ha spelat bägge 2 ett längre tag. Just Bomberman GB, där. Jag vet att jag har det här spelet, jag kommer inte ihåg när jag köpte det. Det känns som ett Tradera-köp om jag inte minns när jag köpte det. Men när jag och Emily var i Norge på Retrospilsmissen, där vi intervjuade The Completionist bland annat. 2015 kanske? 2014? 2015? Minns inte riktigt när det var. Där vet jag att Kahn brukar sälja på RSM och RG och grejer. Och Kahn har dessutom samlat på Bomberman. Han hade Bomberman GB i akrylbox. Men av någon jävla anledning så tvekade jag. Jag ville ha spelet. Men av någon anledning, han skulle ha 300 spänn för det. Inklusive akrylbox. En akrylbox till ett Gameboy-spel kostar väl... 150, nej inte 150, men närmare 100 spänn i alla fall. Och jag fan. Och jag var så här. Nej, jag tycker det är lite dyrt det där. Varför jag borde vänta ut och få det lite billigare. Det var samma. Och sen var det ju sålt en timme senare eller 2. Såklart. Gör så, Fletcher. Ibland gör man sådana här dumma beslut liksom och bara, nej men jag vet inte riktigt om jag vill köpa det för den där. Ja men det här, alltså jag gillar den grafiska stilen över det här.
Seb. Det är lite spännande med det här Bomberman, eller vad säger jag, Indiana Jones-temat liksom. Det är ju ett jävla uppköp från, oh jävla, nej vad händer? Åh, jag såg inte honom. Det är ett jävla uppköp från, Dynablaster. Dynablaster är fortfarande ett bra spel, men. Har jag lärt mig av beslutet? Jo, det är... Det har jag nog. Jag lärde mig av, nu ska vi se, RSM 20... Nej, det var jättebilligt skoteraggen. Jag har ingen aning om varför jag tvekar för. Jag lärde mig RSM 20... Det var nog RSM 2017, tror jag. Då hade jag inte med mig... Eller då tror jag inte ens jag hade... Jo, jag hade nog antecknat i Google-dokumentet, tror jag. Men... jag... hade inte... Vad heter det? Jag hade inte gjort... jag hade inte med mig anteckningar om vilka spel jag faktiskt har på Gameboyen. Nu brukar jag med mig listor på mässor, bara för det enklaste. Då frågar en polare. Han tar tag i Robin Hood till Gameboy. Har du det här, eller? Och bara för att jag hade spelat Robin Hood, det var ett av de SCN-markerade spelen, så svarar jag ja. Jag var så här, ja, men det har jag. Jag har ju spelat det liksom. Så. Men när jag kom hem sen så upptäckte jag att jag inte hade spelat. Så där lärde jag mig väl också då, att det kanske är bättre att faktiskt spel som man är en smula osäker på, kanske man borde dubbelkolla innan man säger att man har. Nej! Åh, jävlar. Tjena, kamel. Sorlon. Tvekan är de största finerna, ja. Ja, fan. Det här... Nu går det dåligt här. Det går jättedåligt här nu. Yes! Ja. Ass indidio. Slarv. Slarv, Celsius. Köp allt, ja. Det är enklast. Som en skördetröska bara. Kamel, behöver du Bang Olufsen TV här, eller? Jag ska göra mig av mina Bang Olufsen. Jag behöver dem inte längre. Tack för kväll. Kim Apa. Jag tror det är en MX4000. Och sen är det en 6000 eller 7000. Alltså det är alltså en 21 tummare och en 28 tummare. Jag måste dubbelkolla om det är 6000 eller 7000. Det är inte 8000, så mycket vet jag. Hur mycket bling bling? Ja, det bestämmer du typ. Du är intresserad av bägge? Ja, men det är jättebra att veta. För betalning är ingen brådis alls, kamel. Vad jag värderar mer är att de försvinner från hemmet. Då kan vi ta den diskussionen vidare. Du bygger nytt retrorum, men då så. Jag kommer inte ihåg om jag har... Under 2020, ja precis. Jag kommer inte ihåg om det är 2 eller 3 fjärrar jag har. Men självklart ingår alla i paketet. Sen har jag för mig att en fjärr som är rätt så tejpad. Fan! Jävla trollbana. Brassus Move 5. Ja, men då så. Det låter fantastiskt, Camille. Ju snabbare du kan hämta dem, desto gladare blir jag. Blir både jag och Emily. Men det är liksom... Inom en månad får du gärna hämta dem.
Min bil är inte bra för att köra dem. För de är för stora. För min lille Yaris. Medan Hiro åker på däng hoppar jag i säng. Har det gott, Celsius. Och Kim apa tidigare där också. Jag tänkte ju att vi kanske skulle spöa bossen här innan vi stänger av för veckan. Det går inte så jävla bra just nu. Nu tar vi det lugnt och försiktigt här så ska vi nog kunna komma till bossen. Sonen kör ju lätt lastbil, så jag ska kolla med honom. Ja, men då så. Tack, Ragabit. Det var nice att spela Metroid. Det var ett spel som gick rätt snabbt till slut. Det accelererade liksom. Två fina kvar, ett obestämt antal. Tack för kväll, Minget, och tack för veckan också såklart. Och tack för monstren. Återigen. Ja, ah, det var kartans makt. Självklart. Ja, ah, det var Metroid 1. Det var Metroid 1, vet du, Kamel. Metroid 2 spelade vi 2017. Hur lång tid tog Metroid? 5 timmar. Kommer du köra Framemeister och platt TV? Ja, och sen Al Green Room så måste du... Ja, jag har ju Super NT, Mega SG, AVS. Alltså jag har alla de här FPGA-konsolerna. Så jag behöver ingen tjock TV längre. Jag gillar plattskärmar att spela på. Metroid 2 är grymt. Metroid 2 är ett jävla fint spel. Så nej, tjock TV är ingenting jag har behov av. Jag har väldigt svårt att tro att jag kommer plocka fram typ så här PlayStation 1 och sitta och nöta det och behöva en tjock TV på grund av det liksom. Jag gillar Framemeistern alltså. Jag vet att jag... Det är som när man frågar vad som är bäst liksom, Pepsi eller Cola. Jag tycker Framemeistern är bättre. Mest för att den är så... Den har profiler. Den har mera portar. Och allt sånt där liksom. Så jag är Framemeister-användare. I fingertopparna. Ja, men lite delay i lagget. Har du någonsin känt av typ 1,5 frame någonsin i hela ditt liv? Jag har världsrekord i Gameboy-spel med Framemeister, så jag klarar mig med den delayen. Ja, rätt att tänka, men den når ju bara upp till 480p. Då. Jag känner det easy. Ja, men det är skönt att jag är noob, Kamel. Så jag klarar mig med den dåliga Framemeistern. Pepsi såklart att senast. Helt klart Pepsi. Det är ju ingen fight ens. Skulle tänka mig en 21-tummare, men annars blir det nog platt TV som blir med tanke på en lilla rita. Ja, men exakt. En 21-tummare är rätt mysigt att spela på. Det kan jag tycka. Pepsi, ja. Framemeistern i OSSCs lite muppigare halvbror också. Freeway Cola, ja. Jag har faktiskt hittat nu. Apropå Grus-Oves och hans chatt. Besatt det var Freeway Cola. Jag kommer ju åka förbi Lidl. Ibland på vägen hem från jobbet. Då kan man börja köpa den. Vad sa du? Jag har druckit den på jättelänge, vad spännande.
Freeway Cola, ja. Jag har ingen aning vad den smakar. Semus Freeway Cola, fy Fabian. Nu kan jag göra Pepsi. Ja, vi gjorde det ett tag, Kamel, men... Nah. Vi har det som lite så här backup Pepsi här hemma. Men jag måste säga att jag föredrar den vanliga Pepsi. Den blir okej. Den blir okej. Jag skulle kunna jämföra, Kamel. Alltså, om du gör liksom en hemmagjord jordgubbsaft, så är ju den bättre än en köpt jordgubbsaft. Morsans flädersaft, den är ju 10 av 10 liksom. Köpt flädersaft är inte riktigt samma sak. Så att det blir sådär liksom. Finns det någon racist på listan? Ja, Jesper Andersson. Det finns det absolut. Det finns lite allt möjligt. Formel 1 racing och sådär. Så det är bara in och kolla i Google-dokumentet. Eller så... You learn how to dash. Vi ska läsa manual. Vi ska stänga av snart här för idag. Vi ska bara säga, press the B-button. Ja, nu kan vi springa alltså. Det här känns som power-up som vi får behålla liksom. Ja, precis. Nu kan vi springa på B här. Börjar vara samma sak som Pepsi och vanlig Pepsi, då det är samma... Ja, sen beror det ju på hur man späder ut den och allt sånt där liksom. Och man måste hitta rätt vattenmängd och allt sånt där, vet du. Vi ska se här, vi ska stänga av så strax som sagt här, men Jesper här undrar, racingspel vi har kvar i listan på Gameboy, näst kan vi ta en annan gång. Formula One pole position har vi, Jesper. Lamborghini American Challenge. Street Racer, det är väl lite som Mario Kart. Fast väldigt, väldigt. Och sen Wave Racer, alltså det finns lite. Det finns lite, du får köpa ett Pepsi-mått. Ja, vi får anteckna. Helt enkelt. Innan vi stänger av, det här är någonting som bland annat jag och Kassettband har snackat om i veckan. Innan vi stänger av ska vi hålla en nästa raffle till. För att, ja, jag känner för det, helt enkelt. Vi kommer i och med heltidsveckan kanske få lite dålig ratio på blandade spel på slutet av den här listan. Så nu är det en till sån här snabb NES raffle. Och den vet man aldrig när den kan komma. Den kanske aldrig kommer igen. Eller så kommer den på tisdag. Eller så kommer den om 3 månader. Ni förstår vad jag säger. Man vet aldrig när den kan komma en sån här. Så vi kör... Nej, det är inte raffle. Det är en bonus raffle. Det är en bonus raffle. Så man skriver mes raffle igen. Som ett enda ihopskrivet ord. Så vi ska se här, om vi trycker på start här så kanske vi får lite musik också. Nej, ja, det här blir fint. Så man vet aldrig, det kan komma lite såna här NES-rafflar för att försöka balansera ut. Så det här innebär att det här spelet som väljs nu kommer spelas efter Tiny Toons. Det kommer inte komma ett Gameboy-spel emellan där. Ja. Inte ens jag vet hur det här funkar. Så det är som det är. Mitt eget namn ska bort där. Vi kommer dra en vinnare alldeles strax eftersom att klockan är över 9. Ja, jag vet även att Jonsson poängterade det här för någon vecka sedan. Att det kommer bli flera nästspel på raken tack vare framförallt heltidsveckan vi satsar på. I Discorden finns information om både semesterveckan, vecka 27. Då blir det inga streams alls. På grund av flytt helt enkelt. Det finns ingen dator ikopplad. Och någon livestream, det hinner vi inte med för att vi måste koppla in massa grejer. Men vecka 28, om allting funkar som det ska med bredband och ihopkoppling av... Jag måste komma ihåg att jag kopplar ihop alla de här grejerna. Då blir det 40 timmar stream. Vinner Goll igen så köper jag Super Famicom. Vi drar en vinnare efter reklampausen. Nej, vi drar en vinnare här. GoPro och DMG-handeln, ja, det är också en lösning. Lycka till allihopa! På en liten bonus-raffle. Vinnaren får jättegärna ha ett nästspel klart direkt där. Annars väntar vi. Till kanske nästa vecka. Så du har jag på rita sättet.
Jag får rita setupen helt enkelt. I am error. Gratulerar till raffle-vinsten. Har du koll på vad du kan välja mellan error? Woohoo! Ropar error. Han blir superglad där. Första gången när man gratulerar error. Ett nästspel får du lov att välja. Vad väljer du då? Behöver du ha fram nästlistan så kan jag eller någon annan skriva igen i chatten. Det här är kassettband. Kassettband är fantastiskt snäll. Nu är det så här. Tusen tack kassettband. Nu är det så här också. I am error. Du är en prenumerant på kanalen. Och du vann en raffle, så du får lov att välja ett Gameboy-spel om du vill också. Du får lov att välja ett Gameboy-spel om du vill också. Nej, inga tips eller det här nu, pappa Demos. Man ska inte påverka vad folk väljer. Man får välja helt själv. Och tusen tack, jag sett fan. Alldeles för snällt. Så det innebär att du har ett dubbelval där. Nej, du. Hashtag. Är det okej om jag skriver I am error? Så att ditt namn inte blir alldeles för litet där i vad heter det? Rutan här nere sen. Eller vill jag skriva ZZZ I am error ZZZ? Det bestämmer du helt själv. Välj ett spel, de röda, ja det är väl de röda man ska välja. Ah, nice, det är helt blind. Euphoria har jag aldrig spelat, eller jag har provat det men jag har aldrig försökt klara av det. Spännande val, och error! Återigen, du fick en prenumeration där utav kassettband. Så du får välja ett Gameboy-spel där också. Samma sak där, de rödmarkerade rackarna. Nu ska vi se här. Ja, nu blir det rörigt hur jag ska göra det här då. Vi skriver på pappret här, error. Euphoria börjar vi med att skriva där. Error GB. Just det ja, bingo. Ja, som sagt, jag har bara hört gott. Men hur fan, just det finns ju inte i USA, nej. Utan där måste vi köra en översatt japansk version. Jag undviker gärna PAL-spel, för det krånglar till setupen en smula. Men typ Shadowgate och sådär måste vi spela. Det var säkert 10. Ja, jag har bara hört gott om det alltså. Och kul Camille att du skrev precis där ja. Ingen, fan är det ingen som har valt det? Så där ja, imorgon klarar Weird Wolf av Persona 5 Royal. Hur många timmar ligger på då? Och visst, vi sitter och kollar Gameboy-listan och error. Jag vill bara dubbelkolla så att du är på G. Framförallt när kassettband var så snäll här nu. Nu ska vi se, Speedmouse, egentligen. Ja, kanonärror, kanon, jättebra. Egentligen borde du köra på japanska versionen har oändligt mycket tråkigare karaktärsdesign. Ja, just det ja. Ja, jag ska suga på den karamellen. Jag ska läsa version differences och allt sånt där. Strax över 173 timmar. Kommer att ta mig 4 veckor precis. Men alltså, Weird Wolf, det är ju så snuskigt bra Persona 5 Royal alltså. Snuskigt bra. Ja, streamen, vi kommer stänga av när Error har valt sitt val här. Det kommer inte bli någon raid idag heller. För jag och Emily ska spela Animal Crossing hos Rospiggen. Vi ska hoppa in i Rospiggens där
Nej, Adventure Island är taget där då. Det är röda spel du ska välja. Så Adventure Island är taget redan. På Game Boy. För du är ju inne på Game Boy-listan. Ja, precis, Rosbyggen. Vi ska spela Animal Crossing. Så fort streamen kommer. Du kan välja en annan gång om du vill också här då. Du brukar ju ändå kika in varje vecka om du vill fundera på det. Vi har ju några spel kvar innan ditt Gameboy-spel ska spelas. Men det finns, vad finns det kvar? Det finns lite allt möjligt. Jag vill inte säga något för då kanske jag påverkar. Ja, precis, om någon spelar Animal Crossing och vill hänga med på Meteor Shower hos Rospiggen, så går du hoppa in där via Discord. Ha det gott, Kamel! Vi hörs på Messenger, helt enkelt. Vi hörs på Messenger. Det är helt sjukt mycket tid jag har dessa veckor. Men det är, alltså, det är så bra story, det är så bra karaktärer, det är så bra allting. Tack för ikväll, Slusk! Jag förstår att du är trött ikväll. Tack för den här veckan också. Blev det 3GG? Ja, gör inte det, Rospiggen. Det är bättre att folk kontaktar dig. Det håller jag med om. Ja, det är ju topp 10 RPG genom tiderna. Så Weird Wolf var inte till och med topp 5 RPG. Så det är ett av de bästa spelen jag någonsin har spelat. Det är fantastiskt. Tack för ikväll, såklart. Weird Wolf GG:n haglar in. Ja, har det gått rätt från Comic Dude? Alla sitter på nålar och väntar på Errors val här, vet du. The Pressure. Tack för kväll, Gekos! Battletoads Double Dragon! Den har vi väntat på länge. Tack så mycket, Error, för det valet också. Den vet jag att Retron Comic Dude har klart av. Battletoads Double Dragon. Kanonbra! Så antecknar vi Euphoria och det, så kan vi diskutera varför du valde de spelen. Error när de spelas, helt enkelt. Emily Europa, yes! Tack för kväll allihopa, såklart Tyler, Werewolf, Papa Demons, tack för kväll. Och den här veckan Retro Comic Dude, Gekos kassettband. Ja, Persona 5 Royal CMS är... Ja. Det, sen måste man ändå... Det är mycket socialisering och grejer i spelet, men de gör det så snyggt. De gör det så jävla bra, alltså. Tack för kväll, Kotters Back Fletcher. Tipex, tack för ikväll den här veckan, Braxels, Al Greenery, och Error, tack för valen, och återigen till kassettband, tack för subsen. Tack för ikväll, Cordova, Siba, Erik, Olle. Nu är vi på en jävla, nu är vi på 15 minuters övertid, nu måste vi stänga av. Tack för den här veckan, vi fortsätter spela Bomberman på tisdag, helt enkelt. Emily kommer spela Dead Premonition, lite fredag, lördag, söndag, inte lördag, men på hennes stream. Mo klarar av RNG Quest, snyggt Mo. Fan vad fint. Han lär väl bara sitta och spotta och svära just nu, skulle jag kunna tro. Tack för den här veckan. Vi syns på tisdag när vi fortsätter med Bomberman, såklart. Det var kul att hålla en liten överraskningsraffle också. Ciao!